cross member. Han var tvungen att åka dit på skateboard, för fan han bodde ju i Rotebro. Kul att åka till Norrköping. Tvärtom menar vi såklart. Helt tvärtom menar vi såklart. Observation 1. Jag killar katten på hakan, vilket var mycket irriterande. Jag tar kattens fot och killar på hakan. Much more pleasing. Det är okej. Okay. Det tycker jag, det är något som...
a plan. Like a plan. Ja, inventering imorgon då. Klart det går, men alltså det är på fan så drygt. Thank you.
Hey, miss your darling, love is a song. Thank you.
Jag har liv i mina händer. Hon får sticka på sig. Vem vill baka av dig, Victorius? Okej, du kommer. Hej, jag har vita tänder, inget annat. Det gjorde en fokus, men det är ingenting. Fan, är det fullt? Vad står det? FF. Coolt. Vad står det totalt? Yeah.
Det du ringer mig. Festival. Nu bara fan, jag glömde sina ultriken ett kast. Ditt kast. Thank you.
Han vågar inte göra det. Du snart kommer att kämpa om det. Fukushuu! Yeah.
13. 13. Du vet precis hur du ska sluta jabba. Och så får jag ut den där. Och så sen fortsätter du. Så vet du hur du ska sluta jabba. Och så får jag ut den där. Det är så här med tre hits. Kanske bara att den här tre hits. Nej. Alltså 9-5. Det är helt unorthodox.
upp den på mig. Man kan väl inte hoppa efter det där. Kan man så också. En blä, jag vill inte vara honom mer. Jag vill vara min kuling. Ha. Ja, men han får inte in någonting. Han ligger där bara. Mm. The battle of the century, fight!
väl det. Fiddlar lite med henne. Nej, grejen, alltså... Jag tycker om hennes kompost, men de är fortfarande svåra, men de är inte... Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, de är ju svåra. Men inte omöjliga. Hennes, alltså... Till medium punch. Och hon har ju mycket stam. Och det här känner ganska bra. Vilket gör det kul. Jag tycker om både Jun, för att Jun är ju... Svår. Ta lång tid om man får stam. Och ta lång tid. Alltså... Jag vet inte. Så att vi klarar. Till slut så blir Jun för svår att spela. Den vet jag faktiskt inte. Ingen aning. Ingen aning för det här. Eller så kör vi en fuling, fast fuling. Bison, bison. Bison, bison. Bison, fucking bison. Försök. Och sen börjar man från början igen. Let's. Och sen så tycker jag att du ska gå och ta dina DJ-skills och typ tona ner dem lite grann så min djur har en chans. Eller på sidan. För jobbet idag. Och med benen bara framför det. Fy fan vad folk bara flyger omkring. Det bara, sorry! Men du, önskar mycket till nu. Tack som fan för det.